Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen som nu har passerat 7000 prenumeranter. Det är helt insane. Jag kan verkligen inte säga tack nog. Alltså det är så sjukt och allting går så jäkla fort med så att man hinner liksom inte tänka, men så börjar man fundera så här på, ja men 7000 personer, alltså ställ upp det. Ställ upp 7000 människor någonstans, det alltså det är, ja, det är så jäkla svårt att greppa. Jag vill bara säga tack så jättemycket från verkligen botten av hjärtat. Det betyder så jäkla mycket. Alla likes ni lämnar, alla som prenumererar, alla som är nya, alla som är gamla, ni är lika mycket värda allihopa. Återigen, tack. Som en liten 7000 specialare så har jag droppat en public Instagram och även min Twitter. På Twitter heter jag hashtag Jawsdank, eller snabla. Snabla Jawsdank, och på Instagram Jawsdank. Så glöm inte att hoppa in där och följa också, och jag ska försöka vara duktig och posta lite då och då. Jag vet att jag är dålig på det, men jag ska försöka i alla fall. Så hoppa in och följ mig där. I denna video, så detta är från livestream, vi körde pickaxe challenge. Alltså man kör random pickaxe. Den färgen man får på pickaxen, det är bara de vapnen man får köra med. Som i mitt fall, jag fick en blå pickaxe, så jag får bara använda blåa vapen. Även shield och HP, alltså healing då. Så jag hoppas att ni gillar det, och återigen, tack så jäkla mycket. Nu jobbar vi oss vidare mot 10 000, alltså det är... Gud, vad sjukt det är att bara tänka. Jag hoppas ni gillar det. Ha det! Hojta till om du ser något blått. Ska jag försöka. Ja, här, shotgun, auto. Oh, det första epic. Var är du? Nej, uppe på taket eller? Ja, typ. Men då är det inte traps eller någonting. Du får inte skjuta med den, men du får gärna ta med den till mig. Jaha, men jag tog han inte nu bara för det. Vi måste få upp heal i alla fall. Ja, heals och minis. Jag fick två epics de första itemsen. Nej, det är helt sjukt. Nej, en epic... Heavy och en... Nej, jag har lila scar, jag får inte ta upp den. Ja, ah, ge mig eller... Ge inte mig. Ja, just det, du har ju lila. Den ligger i källaren här borta. Bara komma. Ja, ett blå vapen. Får vi ha granat sånt också, eller? Alltså, Bob, fatta tur jag har. Så får två epics. Nej, bara för att använda dem. Vad såg du den blåa pumpen? Ja, där jag hittade. Nice! Kan du inte bara göra en sån? Jo, det är det games, jag kan göra det också. Någon gång. Impulse grenades, fy fan vad härligt. Det är blått. Ja, det är blått. Får man inte använda healing heller, eller? Jo, det kan vi köra med. Tycker jag kan vara väldigt snällt. Jag har en lila digel här, får jag plocka upp den och ge till er, eller? Det är folk här, Jumbo. Okej, jag kommer. Jag fick han. Får jag plocka upp grejen till den? Ja, alltså, du får inte skjuta med den bara. Nej, exakt. Jag har en... Här, Jumbo. Jag har en blå grej och det är en silencer. Så jag hittar något blått så säg till oss. Jag är klar. Jag tror jag rör mig. Flippe, man ska inte klaga om man ska till Mallis. Alltså. Det är bara att köra. Ja, jag letar bara. Jag har inget vapen eller så. Det kan bli fet vlogg, man. Ja, jag har gitt också. Tog du det här huset i och för sig? Ska jag kolla det? Det här kanthuset där. Kolla det. Ja. En blå AR, jag ska, eller jo. Okej, klar du får med den bara? Japp. Ja, jag har en deagle till någon, i alla fall. Oh, nice. Det är en guldskar, skämtar ni eller? Nej. En ledje där. Jag får alla allting, jag har gått med en jävla silence. Ja, du får ju inte använda den ändå. En blå silence. Jag ger dig en skäll här. Det, så jag har 50, 150. Har du digel eller? Fan, nej, jag tar det. Lira sponsor är, man betalar 49 kronor i månaden. Jag har ingen. Då får man feta emojis. Men du hade blå färg va? Man får även... jag kommer lägga till det som vän. Tror vi är vänner redan. Jag har ganska bra vapen. Vi kommer köra sponsor games också. Ja, jag har ett vapen här. Oh, mycket mer än subgames kan jag säga.
Så när jag får ihop lite sponsorer så kommer vi köra sponsor games. Vadå, vad heter du? Blå Pop. Nej. Plus att man får en extra snygg grön text i chatten. Just det. Så man syns lite mer. Har ni lootat allting här? Alex bäst. Ja, Discord har inte jag varit inne på. Oh, nice. Jo, jag var inne där. Jag var inne där. Men det fanns tyvärr inte mycket att välja på. Här är ju fan en blå vending machine också. Oh, det. Let's go. Ja, vad finns det? Nej, det är bara dåligt. En burst. Jag vill säga en bolt. Ja, en bolt, en burst, ge mig vad som helst. Och impuls. Vad behöver jag då? Tegel. För bolten. Det kommer ett dropp här borta om vi vill gå på det. Jag var typ 60, va? Ja. Om det inte är någon sån här... Under mig typ. Som ja. Har ännu högre roll på Twitch som kanske kan timeouta folk rent generellt, jag vet inte. Om man har någon jättehög roll i... Eller, ja. Folk norr, kort. Långt bort, eller? Nej, vi nästan... Nej, så jag var träff. Uff! Wow! Du sköts under väggen och så fick jag hand på det. Haha, nice. Jag droppar en sköld till dig, Joss. Ja, jag tror det lär ju finnas här i. Så behåll den. Epic sniper. Behöver någon epic automatisk? Vänta, de är här. Han sprang ner. Han är headshotad, han har sköld. Fortfarande. Det var jag ska ta med mig. Jag droppar den. Han är knockad. Nice, Ol. Snyggt. Addar du subs? Nej, jag antar tyvärr. Kommer Adam sponsor? Har någon rocket? Epic Bolt. Ja, oh, fan, jag hade tur där. Boy, det är jättemycket fight här borta med mig. Alltså. Jag har 6 stycken här. Droppar här. Där uppe. Ja, bakom. Bakom mig. På mig. Helvete. Jag ser ju shotgun. Åh, oh, han fick mig. Han hoppade igenom min vägg. Nice. Snyggt. Det är jättemycket folk här borta. Eller var mycket folk. Jag tror bara det är en kvar. Jag måste kolla. Han har ingen blå pump. Alltså. Kommer ni, boys? Jag kommer. Jag har inga heals. Lägger medkits här borta. Ja, men ifall ni börjar. Jag har en så ni vet. Okej. Okay. Medkits här borta. Ja, jag har medkits också. Jag har nice. Grenillar. Vad är de någonstans, Joss? Borta vid mig. Ja, men du skojar, de är nere east. Ja, jag ser. Bygger stort där nu. Ja, han bygger upp. Tyvärr Games Pro. Jag behöver inte fler mobs. Nej, jag såg det. Gamers Go har kört med Nick E. Hallå, jag kan inte resa okay. Dig. Du måste ner. Ja, jag åkte ju upp. Nej, skit i den. Vi är sökt upp ändå. Jag har kört med Tails och H2, om man nu ska skryta. Alva är en tjej, Swedish Minigun, Indian. Det kanske man plocka på sig. Vid mig. Igen. Ja, men herregud. Var är han? Här bakom. Han är 200. Bakom där, mot Storm. Åhåhå, snyggt. Vi måste grita, grabbar. Jag rätsar fortare. Shit, ja, det kommer Storm i mig. Jag har massa campfires. Nice. Jag bara Lars och Minis. De är där 32. Ja, jag kan ta medkit. Chilla lite då så ni inte dör. Jag vet Johan, men... måste välja mina mods också. Kan inte göra varje. Game Go, tack så jättemycket för subben. Ser du har inte ens subbat sen tidigare. Ska vi röja in, eller? Ja, jag är på väg nu med. Mm. Just, jag är den här ju. Oh my god, dude. What a clean headshot, man. King Alex kom in med en sub. Tack så jättemycket, man. Och välkommen, man. Nice. Tror jag var hans polare. Ja, jag tror inte han är här, va? Heller. Ja, då Ludde lite. Jag kommer ihåg det, man. Jag ser folk west. Jag vet inte, men han var inne innan. Jag vet inte vad han tar där. Jag har 3 lagspelsen. Han hade nog annat att göra. Nej, han är död! Han är död. Nice. Fan vad ni är carrier. Man hinner inte göra ett smack här. Åh.
Har någon minis eller? Ja, jag har. Jag känner att allt HP behöver jag. Ska vi ta lite high ground eller? Tack. Vad är minisen? Jag jobbar, du har dem. Jobbar. Jag behöver bara en. Du vill stärka den andra. Ja, det kan jag. Tar jag medkit. Jag hittade två medkits här nu med. Så vi har extra. Okej, boys, det är inte många kvar nu. Jag tror så mot West, så ni vet. Diamond Gaming, välkommen och tack så jättemycket för att du är här. Ja, jag ser, jag ser. Jag ser dem. 205. Typ bakom kullen va nu? Ja. Ska vi se. Taggar honom! Det kommer en till där bakom kullen sen. Ja, vi drar en rush eller? Nej, jag missade dem. De är två där nu. Jag träffar han till höger där på, högt upp på kullen. Jag bara, vi har detta, det är lugnt. Jag bara får en lock på dem. De har high ground där, jag vet inte om vi pushar, jag vet inte. Alltså jag behöver sniperskott om någon har. Jag har. Jag är bakom här. Jag har också. Tackar. Vad håller de på med? Jag vet inte. Han är vid stenen. Jag pickar han med sniper. Tjena King Alex, tack nice. Så jättemycket pushar, för oss. Jag taggade han där uppe med. Nice. Vi bara spränger dem. Knocka en med. Nice, nice. En till vänster också, uppe högt. Han är knockad till höger. Han hoppar ner. Ja. Ja, han som hoppade ner är knockad tror jag. Nice, ja. Snyggt. Hej! Boys! Snyggt boys! Att vi klarar challengen första gamet där. Vad hade ni kills? Jag hade bara två. Ja, det är väl lite jag säger. Ja, fyra jag med. Ja, men det är ändå challenge. Ja.